Captain, what is the problem? We gotta go, the aliens are invading the planet, it's called Blue! Oh my gosh! Lift off! Right now! Jag såg en film igår och den handlade om rymdgubbar och sånt och det var lite ufon och jag skulle så himla gärna vilja kunna göra någonting själv som typ svävar eller som flyger och så här, men vi kan inte. Klart vi kan! Och Sebastian. Då ska jag visa mig ett svävande UFO. Om du är snäll får du vara med. Jag är snäll. Och det här behöver man. Ballonger. Plastpåsar. Trasor. Och en sax. Här har du ett svävande UFO. Men det där är ju en hög skräp. Jaha, men titta noga nu. Ta en plastpåse. Och så börjar du med att klippa en centimeter bred plastremsa. Kan du lägga plastremsen åt sidan? Det du nu kommer behöva är ballonger. Du kommer behöva blåsa upp ballongerna. Räcker det? Ska jag knyta den? Nu knyter du ballongen. Och nu så ska vi skapa lite statisk elektricitet. Du vet väl hur man gör? Nej. Då kan jag berätta hur man gör. Då kommer man behöva en trasa och sin plastremsa. Ni tar den här och så sätter ni in den och så drar ni lite uppåt. Inte så hårt för då kan den gå sönder. Och nu ska ballongen få lite negativ laddning. Då kommer ni behöva er ballong. Så ska ni gnugga den här mot ballongen. Två negativa saker kommer alltid vilja att stöta bort ballongen. Antingen kan man ladda dem med trasorna eller med håret. Men du har ju inte, så du får ju låna mitt. Min hundar. Kom hit med håret. UFO! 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 Gick ju kanonbra det där!